nice so loud. Hit me with this, baby. Hit me. Inte under de här dygnstiderna i alla fall. Nej, precis. Den här tiden är det. Jag vet inte om det är 10 eller något sånt som ska vara... Ja, efter 10 är det bara ett fåtal till gånger i månaden man får ha fest, om vi säger. Mm. Jag vet inte om det är en månad eller